Nu tänkte jag visa några klänningar som symboliserar de trender som jag tror att vi kommer se mer av framöver. Den allra första klänningen, det är en jätteelegant 40-talsklänning. Och den här stilen har varit trendig ett tag, men jag tror att det kommer bara bli ännu mer framöver. Och när det kommer till brudklänningar och brudmode så går trenderna mycket långsammare än i vanligt mode. Och det gör ju att man liksom verkligen kan så här utveckla små detaljer. Och nu så tror jag mer på kanske inte långa släp och så som det har varit tidigare, utan lite enklare silhuetter. Den här klänningen är ju väldigt täckt och lite sober, och för bara 10 år sedan så skulle det här inte alls vara lika populärt, utan då ville man ha puffigt, glatt och lekfullt. Men nu så är vi lite mer sugna på en enkel, stram och elegant silhuett som den här. En annan trend som jag tror kommer bli jättestor framöver, det är det här med unika klänningar. Någonting som verkligen berättar vem man är och vad man tycker om. Jag tror också att vi kommer bli modigare med att ha fler klädbyten framöver. Och då kan vi ju vara lite mer crazy med vad vi väljer. Den här kan man ju se på en bistro i Paris eller i liksom någon otroligt häftigt gammalt knasigt hus eller på någon liksom slott eller vad som helst. Den passar egentligen in överallt så länge personen som bär den verkligen vågar visa sin personlighet. Korta klänningar, det kommer och går i trend, och nu tror jag att vi är på väg in i en tid där vi kommer se mer och mer korta klänningar. Och allt sånt här har att göra med hur det ser ut ute i världen, ekonomin, hur vi gillar att fira. Och just nu så vill vi ha våra nära och kära väldigt nära. Vi vill ha god mat, trevlig stämning, familjär känsla, det intima är det vi är ute efter. Så jag tror att vi kommer se fler korta, enkla, söta klänningar. För att summera vad som kommer vara trendigt framöver i brudmodet så tror jag att det kommer handla om enkelhet och traditionella snitt. Midja, lite kjol, lite olika längder och små fina detaljer. Det är hantverket som kommer först och personligheten vill vi visa, men kanske inte det där drabbande, romantiska, naturnära som vi har sett länge med långa släp och öppna ryggar och liksom off-shoulder-silhuetter, utan lite mer klätt, lite mer försiktigt, men absolut lika vackert.